Hej tomten, det är jag, Owen. Tiden går snabbt och julafton börjar närma sig. Jag sitter uppe med papper och penna och förbereder den fetaste önskelistan någonsin. Jag förväntar mig ett extremt hårt jobb ifrån dig och alla andra tomtenissar. Min första önskning i år är ett par kalsonger och strumpor om det inte är för mycket begärt. När du ändå packar ner kalsonger och strumpor kan du väl ändå slänga in ett presentkort med 300 kronor på Stadium och ett par vantar. Men det här är bara små potatis, för den riktiga önskningen kommer nu. Jag önskar mig en fet Rolex i diamantformat så mina ögon glittrar när jag ska kolla på tiden. Jag önskar mig förmågan att läsa andras tankar så jag kan hindra folk från att göra dumma saker. Hoppas du hänger med stackars tomte, för jag är långt ifrån klar. Jag önskar mig fred på denna jord och att ingen liten unge i hela världen ska behöva gå runt med hungrig mage. Jag önskar att rasismen tar stopp. Och sen så vill jag att hela världen lever i demokrati. Ja man. Sist men inte minst så önskar jag mig att när jag kommer hem så sitter Kim Kardashian i mitt kök med nylagad afrikansk mat. Okej tomten, hoppas du uppfyller mina önskningar. Tack för mig.